Hej, Peter Palm heter jag. Jag har varit medlem här på poeter.se sedan början av år 2011. I slutet av det året så fick Thomas Tranström med Nobelpriset i litteratur som vi alla känner till. Poeter.se satt ihop en bok till hans ära, en hyllningsbok. 181 dikter till Tranströmer. Och jag är glad och stolt över att mitt bidrag kommer i denna bok och jag ska läsa det nu. Dikten kallar jag Livet levt för tidigt. Suddig fullmåne bakom molnen. Tvekande höstvindar i träden. Kvällens bilförare utan mål. Nattens fotgängare utan närkontakt. Något säger mig att krafterna är enade. Något säger mig att jag är smått försenad. Jag inväntar väntandet mitt i den rasande och stormande aktiviteten. Ryggont, huvudvärk, trevan, tvekan. Jag har inte tid att leva. Ambivalens, passivitet, ångest, stillastående. Du har inte tid att vara frånvarande. Manande och förmanande röster, pockande och lockande lustar. Anpassningens kistspikar slås i. Medelvägens handbojor blänker kallt. Att våga vara där man är. Att våga vara där det är. Att våga sakna och längta och lida. Och trängas och sprängas och bli galen. Sedan omfamna allt. Sedan ta det i hand. Stanna en stund. Och vila en stund. Höra, känna, se. Och sedan vidare.